Hej och välkomna. Det här ska handla om Journalistförbundets medlemsomröstning. Jag heter Ulrika Hyllert och är förbundsordförande. Jag heter Johan Liv och är förhandlingschef. Och det här med en medlemsomröstning, det är ju väldigt ovanligt. Och vi är faktiskt det enda förbundet som kommer att rösta om det som då heter huvudavtalet som vi ska prata om idag. Det är ju en väldigt stor sak. Anledningen till omröstningen, det är att förbundsstyrelsen gjorde ett vägval som fick kritik. Och då blev det ett beslut på den senaste kongressen om att vi ska hålla en medlemsomröstning. Så det är det här som vi ska prata om idag för att försöka tydliggöra vad är det för någonting som vi röstar om helt enkelt. Och det som du som medlem behöver veta, det är att omröstningen kommer att öppna den 9 juni och är öppen till den 16 juni. Du kommer få ett mejl och det är alla yrkesverksamma medlemmar i Journalistförbundet som ska rösta. När vi ska prata idag så kommer vi att behöva förenkla och förkorta. Och alla delar i då den här överenskommelsen som heter trygghetsöverenskommelsen som huvudavtalet ingår i. Vi kommer inte kunna ta upp alla delar, men det finns väldigt detaljerad information på vår hemsida. Och tidningen Journalisten har också skrivit många artiklar där man kan fördjupa sig i olika delar kring det här. Så, det som är på gång då. Det är stora förändringar på arbetsmarknaden på gång. Förändringarna är ett resultat av det som kallas för trygghetsöverenskommelsen. Som är en överenskommelse mellan parterna på den privata arbetsmarknaden, LO, PTK och Svenskt Näringsliv. PTK är den sammanslutning av förbund för privatanställda tjänstemän som Journalistförbundet ingår i. Och trygghetsöverenskommelsen tillkom som ett resultat av det så kallade januariavtalet som var en sakpolitisk överenskommelse mellan de dåvarande regeringspartierna, Socialdemokraterna och Miljöpartiet, och samarbetspartierna, Centern och Liberalerna, till följd av det besvärliga parlamentariska läget efter valet 2018. Och i den så kallade januariöverenskommelsen så kom politikerna fram till att arbetsgivare skulle få större flexibilitet och minskade kostnader vid neddragningar och uppsägningar. Och arbetstagarna, de som jobbar, de anställda, skulle å sin sida då få bättre möjligheter till kompetensutveckling. Och det skulle uppnås en bättre balans mellan olika anställningsformer på arbetsmarknaden. Samtidigt så sa politikerna att om arbetsmarknadens parter kunde komma överens om egna lösningar på de här frågorna så skulle politikerna istället införa det parterna var överens om istället för att genomföra den utredning som regeringen tillsatte. Och det var med anledning av det som arbetsmarknadens parter sa att vi är beredda att anta den här förhandlingsutmaningen, vi träder in i förhandling, och man förhandlade då under ganska lång tid och kom i slutet av 2020 fram till ett förhandlingsresultat som både innebär sådant som ligger i arbetsgivarnas intressen och sådant som ligger i arbetstagarnas intressen. Och det är detta förhandlingsresultat då som vi kallar för trygghetsöverenskommelsen. Och trygghetsöverenskommelsen innehåller både krav på förändringar i lagstiftningen, både vad det gäller studiestödsregler och anställningsskyddsregler, och ett nytt huvudavtal, ett kollektivavtal som parterna på den privata arbetsmarknaden, LO, PTK och Svenskt Näringsliv, förklarar sig villigt att anta under förutsättning att lagstiftningen ändras på det sätt som parterna föreslår. Och det här är det som har varit omdiskuterat i Journalistförbundet. Att Journalistförbundet var med i förhandlingarna kring trygghetsöverenskommelsen. För självklart så har det varit provocerande för fackföreningsrörelsen att gå in i en förhandling där vissa förutsättningar är givna. Vi har haft diskussioner i Journalistförbundet om de här delarna. Var det rätt att delta i de här förhandlingarna? Och våran bedömning i förbundsstyrelsen var att det var rimligt att delta i förhandlingarna för att kunna se till att få så bra villkor som möjligt för Journalistförbundets medlemmar. Om man vill veta mer om kritiken kring det här och vad som föregick det här beslutet på Journalistförbundets kongress så finns det en artikel i Journalisten där det finns intervjuer med några av dem som är kritiska och där man kan läsa om de argumenten. Men utifrån det här då så ska vi ju rösta. Så vad är det vi ska rösta om?
Ja, det är ju då det som handlar om det här nya kollektivavtalet som heter huvudavtalet. Vi kan inte rösta om det som är lagstiftning. Så alla medlemmar kommer få ett mejl som ser ut ungefär så här. Ska vi anta huvudavtalet? Ja eller nej? Och nu ska vi då gå in på de olika delarna i huvudavtalet och hela trygghetsöverenskommelsen för att försöka tydliggöra vad är det som är lag och vad är det som är huvudavtal, så att alla förstår vad är det vi ska rösta om. Trygghetsöverenskommelsen består av många olika delar. Det handlar om anställningsskydd och anställningsformer, och det handlar om omställningsstöd och studiestöd och kompetensutveckling på olika sätt. En av de största förändringarna är att det via lagstiftningen införs ett nytt studiestöd, ett så kallat omställningsstudiestöd, som möjliggör för den som befinner sig mitt i livet att med bibehållen inkomst till stor del kunna vidareutbilda sig, antingen till ett nytt jobb eller inom sitt befintliga arbete, på ett sätt som stärker en ställning på arbetsmarknaden. Detta omställningsstudiestöd, som enligt lagstiftningen kan uppgå till som mest 21 300 kronor i månaden, kommer sedan att kompletteras via huvudavtalet, via kollektivavtalet, av ett kollektivavtalat omställningsstudiestöd som möjliggör för den som har tillräckligt hög inkomst att få ett stöd som uppgår till så mycket som mest 46 150 kronor i månaden. Systematiken är alltså den att lagstiftningen lägger en bottenplatta som kollektivavtalet sedan kompletterar och bygger vidare på. Sedan finns det också ett frivilligt studielån som man kan toppa det hela med, som också utgår då via lagstiftning. Förutsättningen för att kunna ta del av det här studiestödet är att du har arbetat i genomsnitt 16 timmar i veckan under 8 år från som yngst 19 års ålder. Du kan alltså som yngst vara 27 år när du tar del av omställningsstudiestödet. Du ska ha arbetat i genomsnitt 16 timmar i veckan som sagt, och du ska ha gjort det under varje kalendermånad i minst 12 månader inom en 24 månaders period. Tid som du har haft med föräldrapenning och sjukpenning räknas inte in som arbetad tid men är överhoppningsbar. Det som är viktigt att komma ihåg är att det här nya omställningsstudiestödet omfattar såväl tillsvidareanställda som visstidsanställda, och det gäller under en pågående anställning, så du har möjlighet att vara tjänstledig och använda omställningsstudiestödet. Och det gäller också efter avslutad anställning, så du kan vara mellan jobb eller arbetslös och under den tiden studera med omställningsstudiestöd. Och det här stödet då, det kan utgå för studier i högst 44 heltidsveckor, cirka 2 terminer, som kan fördelas i olika takt och omfattning över ett helt arbetsliv. Lägsta möjliga omfattning är studier på 20% fördelat över en 5-veckors period, som motsvarar en veckas heltidsstudie. Och så det här är en ganska, eller ska jag säga, väldigt flexibel stödform. Mer flexibel än det vanliga studiestödet. Och det är viktigt att komma ihåg att även egenföretagare kan använda det lagstadgade omställningsstudiestödet. Och har man sedan jobbat så pass mycket att man kommer över gränsen om arbete i 12 månader över en 24 månaders period, så kan man även ta del av det kollektivavtalade kompletterande studiestödet. När det gäller för oss i Journalistförbundet så är det ju så att du behöver ju inte byta arbete för att ta del av det här omställningsstudiestödet, utan det kan ju vara att du vill specialisera dig som journalist eller du vill bredda dig för att få fler olika kompetenser. Så det här är helt upp till dig så länge det stärker din ställning på arbetsmarknaden. Så det som du inte kan läsa, det är ju utbildningar av då så kallad hobbykaraktär. Men i övrigt så vet vi också att det har varit många som är intresserade av kompetensutveckling. Det vet vi från avtalskonferenser och kollektivavtalsrörelser och så vidare. Och tyvärr så är det några som vill lämna yrket, och då är det här också en möjlighet till faktiskt att kunna skola om sig. Och med de exemplen som vi har så ser vi ju här då, vad är det som man får med det statliga stödet och hur mycket handlar det kollektivavtalade stödet om?
Och här har vi då några olika på olika lönenivåer eftersom att vi har ganska stora löneskillnader i våran bransch. Så ser ni några olika exempel. Idag omfattas Journalistförbundets medlemmar av ett så kallat omställningsavtal som har gällt sedan 70-talet som är träffat av organisationen PTK som Journalistförbundet är medlem i och Svenskt Näringsliv. Dagens omställningsavtal ger den som blir uppsagd på grund av arbetsbrist eller sjukdom stöd i form av rådgivning och vägledning och ibland även andra former av stöd efter att anställningen har avslutats. Det här omställningsavtalet kommer att upphöra den 1 oktober 2022 och ersättas av det nya huvudavtalet som innehåller alla de förmåner och stödformer som fanns i det befintliga omställningsavtalet och som sedan kompletteras av en stor mängd nya stödformer inklusive då det kompletterande omställningsstudiestödet som vi nyss har berättat om. Men det som är viktigt att komma ihåg är att det här omställningsstödet då, som administreras och tillhandahålls av organisationen TRR, Trygghetsrådet TRR, det stödet upphör den 1 oktober 2022 såvida inte Journalistförbundets medlemmar bestämmer sig för att anta det nya huvudavtalet. Det är också viktigt att komma ihåg att den nya lagstiftningen inte innehåller något omställningsstöd som Journalistförbundets medlemmar på kollektivavtalsbundna arbetsplatser kan ta del av. Och det är också viktigt att komma ihåg den nya förändringen som innebär att även visstidsanställda omfattas av de nya omställningsreglerna. Och då har vi några exempel som vi vill visa och som också är den stora skillnaden då mot tidigare. Nämligen att är du någon som har vikarierat först kanske 4 månader på en tidning på en ort och sen har du varit 11 månader på till exempel den lokala tv-redaktionen till exempel och så får du sluta. Då omfattas du av omställningsavtalet och kan få hjälp både med råd och stöd och ekonomiskt på samma sätt som tillsvidareanställda tidigare har fått. Så här har vi då 2 olika exempel. Både med en som har bytt anställningar och en som har haft en längre visstidsanställning eller hoppat mellan olika arbetsgivare. Men självklart gäller det här då även tillsvidareanställda. Och det här kan ju också då vara någon som är kombinatör, alltså kombinerar frilansuppdrag med att vara anställd om man då har tillräckligt många timmar som anställd. Frågan har ibland ställts om Journalistförbundet skulle kunna förhandla ett eget omställningsavtal som skulle kunna vara bättre än det omställningsavtal som förhandlas mellan PTK, LO och Svenskt Näringsliv. Om detta kan sägas att Journalistförbundet alltsedan det första omställningsavtalet träffades har omfattats av samma regler som den privata arbetsmarknaden i övrigt. Och att detta är regler som förutsätter en bred uppslutning med många olika typer av arbetsplatser, många olika grupper på arbetsmarknaden som tillsammans kan bära ett starkt och stabilt och kraftfullt omställningsstöd. Ett enskilt förbund har betydligt sämre möjligheter att på egen hand konstruera ett stöd som ens till närmelsevis skulle vara lika kraftfullt som det stöd som dels finns idag och dels är tänkt att börja gälla från den 1 oktober när det nya huvudavtalet är tänkt att träda i kraft. Nu kommer vi till ytterligare en del i trygghetsöverenskommelsen som vi ska försöka förklara och det handlar om turordningsreglerna. Såväl lag som huvudavtal kommer att innehålla nya regler än vad som gäller vid uppsägning på grund av arbetsbrist och vid uppsägning av personliga skäl. Lagstiftningen ändras på så vis att vid en uppsägning på grund av arbetsbrist så får arbetsgivaren oberoende av storleken på företaget eller verksamheten undanta 3 personer per företag från turordningen. Man får alltså peka ut 3 personer som man anser vara av särskild betydelse för verksamheten och som man vill skydda så att säga vid en neddragning. Då handlar det alltså om att de här 3 personerna sägs inte upp. Övriga anställda på arbetsplatsen som drabbas av neddragningen, de kommer att turordnas i enlighet med samma regelverk som idag. Det vill säga efter anställningstid och i förekommande fall ålder och med beaktande av tillräckliga kvalifikationer.
Men tre personer som arbetsgivaren bedömer vara av särskild betydelse får alltså undantas, det vill säga plockas ut från turordningen. Huvudavtalet å andra sidan ersätter lagen i den här delen och bygger för det första på att lokala och i vissa fall också centrala parter ska komma överens om hur uppkommande fall av arbetsbrist och övertalighet ska hanteras. Det vill säga, hur ska en arbetsgivare bemanna sin verksamhet efter att man har varit tvungen att göra en neddragning. Detta ska i första hand slås fast i ett lokalt kollektivavtal i tanken. Där tanken är också att de lokala fackförbunden som representerar tjänstemän på arbetsplatsen, det kan vara Journalistförbundet i vårt fall, det kan också vara Unionen, olika sakförbund, i vissa fall ledarna, alla förbund som tillhör PTK, ska förhandla gemensamt. Och i bästa fall göra upp om hur detta ska lösas i god anda. Och gör man inte det, lyckas man inte göra upp, då innehåller huvudavtalet på samma sätt som lagen gör undantagsregler. Men de är annorlunda konstruerade än lagens undantagsregler och möjliggör i vissa fall för arbetsgivaren att göra fler undantag. Huvudregeln är att arbetsgivaren får undanta tre personer per kategori, det vill säga arbetare respektive tjänstemän, där Journalistförbundets medlemmar ingår i gruppen tjänstemän tillsammans med övriga tjänstemannaförbund. Tre personer per kategori och driftsenhet, det vill säga geografiskt åtskilda arbetsplatser inom samma företag. Alternativt, och det här blir aktuellt först vid väldigt stora arbetsbrister, så kan arbetsgivaren välja att undanta 15% av de som berörs av arbetsbristen. Men aldrig mer än 10% av det totala antalet anställda vid berörd driftsenhet. Dessa turordningsregler kan man beskriva mer i detalj och det finns också mer att läsa på vår hemsida. Men det är viktigt att komma ihåg att vår utgångspunkt är att de här reglerna är just undantagsregler som ska träda i kraft för det fall lokala och i vissa fall centrala parter inte har lyckats komma överens i förhandling. En sak som jag gärna vill nämna i det här, nu när vi har gått igenom vad gäller om, med lagstiftningen och vad gäller med huvudavtalet. Och det är ju då i det fall att Journalistförbundet inte antar huvudavtalet. För då kommer lagens regler gälla för Journalistförbundets medlemmar och huvudavtalets regler kommer gälla för övriga förbund som har antagit huvudavtalet. Exakt vad det här innebär är svårt att säga. Det här är oprövat. Men det kan bli en konsekvens att i vissa fall så blir det fler undantag. Det finns också ett annat scenario som har blivit diskuterat och det finns en artikel om det här i Journalisten och det är på public service. För där du som medlem i Journalistförbundet, då omfattas du av Journalistförbundets avtal om du är medlem. Är du inte medlem i Journalistförbundet och antingen är oorganiserad eller med Unionen eller Saco, då gäller Unionen eller Sacos avtal. Så där betyder det att beroende på var du är medlem så gäller olika regler. Och där handlar det både om undantagen men också då möjligheten till att få hjälp av Trygghetsrådet eller det kompletterande studiestödet. Men det finns ju ytterligare delar i trygghetsöverenskommelsen. Som vi har sagt så är det många olika delar, så nu kommer det handla om ytterligare ett område. Vad som gäller för uppsägningar av personliga skäl ändras i trygghetsöverenskommelsen både i lagstiftning och i viss del också i huvudavtalet. En uppsägning av personliga skäl kan ju komma i fråga exempelvis om en anställd har brutit mot förpliktelserna i sitt anställningsavtal på så vis att arbetsgivaren har rätt att avsluta avtalet på den grunden. Det kan ju handla om att man har misskött sig på något sätt eller underpresterat så pass allvarligt att arbetsgivaren inte längre kan anses vara skyldig att bibehålla anställningen. I lagstiftningen så ändras begreppet saklig grund som idag finns i lagen om anställningsskydds 7 paragraf på så vis att det nu heter att en uppsägning ska vara grundad på sakliga skäl. Och syftet med den förändringen av orden
är att markera att det nu finns ett delvis annat innehåll bakom det här regelverket. Och de förändringarna som genomförs är förhållandevis små, men syftar alla till att det ska bli enklare att förutse för såväl arbetsgivare som arbetstagare när en uppsägning av personliga skäl är korrekt eller inte. Och det innebär att man ska fokusera mer på det faktiska brottet mot anställningsavtalet. Det vill säga, har den anställde brutit mot anställningsavtalet eller inte? Vad som sedan utgör ett brott mot anställningsavtalet. Där är det samma rättspraxis idag som tidigare. Men däremot så ska det inte tas hänsyn till en del omkringliggande sociala faktorer som man enligt viss rättspraxis idag har varit skyldig att ta hänsyn till. Och det kan till exempel handla om huruvida den anställda har en lång och trogen tjänst bakom sig, eller om sannolikheten för att man ska bryta mot sitt anställningsavtal igen är låg, eller om man har en stor försörjningsbörda eller någonting annat. Utan det ska bli en lite mera, kan man säga, kylig bedömning av huruvida man har brutit mot förpliktelserna i anställningsavtalet eller inte. Och dessa förändringar då, de genomförs så att säga via lagstiftning och kommer att gälla alla på arbetsmarknaden. Sedan då i huvudavtalet som är tänkt att gälla mellan parterna på den privata arbetsmarknaden och som är det som Journalistförbundets medlemmar ska ta ställning till, så preciseras det vissa saker om vad som gäller vid uppsägning av personliga skäl ifall då det handlar om bristande prestationer och när det handlar om samarbetssvårigheter och när det handlar om misskötsamhet. De här preciseringarna förtydligar i huvudsak gällande rättspraxis, men gör det i avtalstext så att det blir tydligt vad parterna menar. Men mycket av de skyddsregler, många av de skyddsregler som gäller idag kommer att fortsätta att gälla. Det är fortfarande på det viset att arbetsgivaren måste varna en anställd om att ens anställning är i fara om man beter sig på ett visst sätt som arbetsgivaren anser vara fel. Och man ska ha skälig betänketid att ändra sitt beteende, och arbetsgivaren behöver kanske vidta andra stödjande åtgärder, och man ska ta hänsyn till exempelvis arbetsmiljöfaktorer och kanske exempelvis hur arbetsgivaren har agerat i de situationer som har lett fram till det som skulle kunna vara skäl för uppsägning. En ny förändring i regelverket kring uppsägning av personliga skäl är att det ska vara fortsatt möjligt att ogiltigförklara en uppsägning, men till skillnad från idag så utgår inte lön från arbetsgivaren under hela den tiden som man eventuellt tvistar om uppsägningens giltighet. Idag är det ju på det viset att man kvarstår i anställning med lön tills i slutändan Arbetsdomstolen har avgjort huruvida den här uppsägningen var korrekt eller inte. Nu kommer det bli på det viset att man jobbar sin uppsägningstid, sen upphör anställningen och arbetsgivaren har inte skyldighet att betala lön under den tiden som man kanske då tvisteförhandlar eller går till domstol. Men via huvudavtalet då, som Journalistförbundets medlemmar nu har att ta ställning till, så införs det en skyddsregel som säger att under den här tiden då som man står utan lön och man tvistar om en uppsägning har varit giltig, så utgår en kollektivavtalad försäkring som kompletterar A-kassan och ger upp till 80% av inkomsten upp till ett förhållandevis högt tak. Så där ger huvudavtalet ett skydd för den som i de få fall när detta blir aktuellt tvistar om sin uppsägning. Som sagt så finns det ju många delar i trygghetsöverenskommelsen, men någonting som är värt att nämna här, det är ju då förändringar för bemanningsanställda. Det som införs, och det är då i lagen, så det här är oavsett då om Journalistförbundet antar huvudavtalet eller inte. Men då är det så att om du har arbetat som bemanningsanställd under 2 år, under en 3-årsperiod, så behöver kundföretaget erbjudas en tillsvidareanställning. Om de inte vill göra det, då behöver de istället betala 2 månadslöner.
Så det är en helt ny regel i lagstiftningen. Då ska vi försöka sammanfatta det här och kom ihåg att det här är då inte allt som ingår i överenskommelsen. Men vi har valt ut det här för att det är de stora delarna. Men det finns ju såklart mycket mer att läsa. Men om Journalistförbundets medlemmar då vill anta huvudavtalet och just röstar ja, så är det ju då. Då blir det kompletterande omställningsstudiestödet. Ni kommer ihåg mittendelen på pyramiden. Man får hjälp av Trygghetsrådet vid arbetsbrist och vid andra tillfällen. Och sen blir det ju då alternativa regler för turordning. Men det finns ju då många andra delar, vi har nämnt flera av de här också. Om det istället blir så att vi inte kommer att anta huvudavtalet, om man vill rösta nej, då gäller ändå det grundläggande omställningsstudiestödet, den här bottenplattan i pyramiden kring om man vill kompetensutveckla sig. Men vi kommer inte ha något stöd ifrån TRR. Vi kommer inte ha något stöd ifrån TRR. Och så gäller då lagens regler vid turordning. Och sen är det så att Journalistförbundet inte antar huvudavtalet, så kommer det också bli då olika regler för olika personer beroende på vilket fack man är med i. Främst på public service kommer det bli speciella konsekvenser, men det kommer även bli det på övriga arbetsplatser. Men här finns ju också mer delar som man gärna får läsa sig till. Och då har vi kommit till slutet av det här. Och det som du som medlem behöver ta ställning till, det är ju då att rösta ja eller nej till huvudavtalet. Och det kommer komma information om det här på din mail. Och vi tänkte också visa upp hur tidslinjen ser ut då. Och då är det så att 8 juni så klubbas lagen i riksdagen. Och det finns en bred majoritet, så att vi förväntar oss att det här kommer att gå igenom. Och då öppnar vår omröstning den 9 juni och är öppen till den 16. Sen är det då datumet 1 oktober, för då upphör nuvarande omställningsavtal. Det som gör att man får hjälp av Trygghetsrådet. Och så ersätts det då för de som har antagit huvudavtalet av då det nya huvudavtalet, där det nya omställningsavtalet ingår. Och sen från 1 januari 2023 så kan man få det nya omställningsstudiestödet för kompetensutveckling utbetalat. Och är det någon som vill veta mer? Jag hoppas det, för det är viktigt att sätta sig in i de här frågorna. Så läs gärna på vår hemsida. Journalisten har väldigt många artiklar och de har vi om det här, och det har vi samlat på vår hemsida. Och det finns också en frågelåda dit man kan höra av sig. Och det går också bra att höra av sig direkt till mig eller Johan och ställa frågor.